Jag heter Erik Jansson Boström och jag är doktor i teoretisk filosofi. Vad är existens ur ett filosofiskt perspektiv? Ja, men det är en väldigt bra fråga, men det är också en konstig fråga. Vi vet väl alla vad det innebär för saker att existera. Men om vi går tillbaka i filosofihistorien till antiken så kan man se att de var väldigt upptagna av en distinktion mellan det varande och det blivande. Det som är och det som blir till. Och den distinktionen är kopplad till en distinktion mellan det som är permanent, oföränderligt, evigt och det som är i tiden, det som förändras. Och vi människor, vi föds och vi dör. Och då skulle man ur det perspektivet kunna tänka att vi har inte lika hög grad av existens. Eller vi lever bara i en typ av skenvärld i relation till det här mer permanenta. Och vad skulle det permanenta då kunna vara? Jo, här tänker jag att man kan illustrera det bäst med cirkeln. Jag kan rita cirklar på ett papper, jag kan tillverka dem. Och då har de kommit från att inte existera till att börja existera och jag kan förstöra dem. Men cirkelns idé, cirkelns form, begreppet om en cirkel kan jag inte förstöra på ett sådant sätt. Så då skulle man kunna tänka sig att cirkelns form, rundheten som sådan, har en högre grad av existens för att den är mer permanent. Men hur har filosofer tänkt kring existensen dess? Det finns ju såklart jättemånga olika perspektiv, en stor debatt. Men någonting som jag brukar lyfta upp är att i och med de moderna vetenskapernas framväxt så blir det en stor betoning på distinktionen mellan vår upplevelse av världen och världen i sig. Och här kan man ju ur ett vardagligt perspektiv också tänka att men det är klart att vi förstår vad det innebär för världen i sig att existera. Det är vår omgivning. Även om det inte fanns människor i världen som upplevde världen så skulle ju världen fortsätta precis som den är. Men det här blir ju fascinerande ur ett vetenskapligt perspektiv. För om vi tar färger som exempel så tänker vi att de finns ute i världen. Men ur ett vetenskapligt perspektiv så är det ju bara elektromagnetisk strålning av en viss frekvens. Och våra ögon har förmågan att detektera det här ljuset och översätta det till färger som vi upplever. Strikt taget finns inte färgerna i världen. Och den här logiken kan man ju då dra ett steg till och koppla på kvantmekanik, relativitetsteori och så vidare. Och då måste vi börja ifrågasätta om det vi upplever som vanliga material som papper, glas, trä ens existerar i den bemärkelsen som vi tänker. Och då är vi tillbaks i den här antika distinktionen mellan att vi upplever som existerande som kanske har en lägre grad av existens eller en skenbar typ av existens i relation till något mer fundamentalt, yttre, bortom. Många som hör orden existens och filosofi tänker kanske på existentialism. Hur kommer det perspektivet in? Ja men precis, det är intressant. Jag skulle säga att det är faktiskt ett helt annorlunda typ av perspektiv. Det som är viktigt här är att existentialismen är i den franska rörelsen i mitten av 1900-talet som en del av den större europeiska rörelsen som man kallar för existensfilosofi. Och ur det perspektivet så lägger man fokus på just människans upplevelse av världen och människan som upplevande. För alla teorier om världen, all vår kunskap om världen, alla våra frågor vi ställer om världen kommer ju från oss. Så då måste man först förstå vad är människans existens för någonting? Hur är det att existera som människa? Så från det perspektivet så måste vi då utforska våra livsvillkor. Och så kopplar man på ett moraliskt perspektiv och lägger på frågan om livets mening. Och då blir det mycket större fokus på sådant som vad är det att vara fri? Vad är det att ha ett val? Vad är ansvar för något? Hur ska vi förhålla oss till vår dödlighet, vår tidslighet? Och det som är centralt här är att det finns en strävan efter att leva autentiskt. Att varje individ måste hitta sin egen väg. Vi börjar ju med att födas in i ett sammanhang. Vi får förväntningar på oss, det finns roller, det finns vägar vi ska gå. Men att börja leva autentiskt handlar om att hitta sin egen väg, hitta sina egna värden, skapa sin egen moral, sin egen mening med livet. Och lite paradoxalt så kan man då säga att vi föds in i världen utan att verkligen existera. Och vår uppgift som människor är att börja existera.